när man ställer upp med addition är det viktigt att man sätter samma talsorter under varandra. Jag ska visa med det här exemplet. Om vi ska räkna ut 57 plus 368, då ställer vi upp så här. 57 plus 368. Där entalen kommer under varann, tiotalen kommer under varann. Hundratal har vi bara i den ena, så här blir det inget hundratal. Sen räknar vi talsort för talsort och vi börjar alltid med entalen. 7 plus 8 är 15. Och när det blir ett tal över 10, då sätter man entalet här. Alltså 5, det är ju entalet i 15. Och tiotalet, alltså ettan i 15, sätter vi här ihop med de andra tiotalen. Och så räknar vi ihop det. 1 plus 5 plus 6, det blir 12. Och då sätter vi entalet här. Alltså tvåan. Och tiotalet i 12, alltså ettan, sätter vi här till nästa talsort. Och så räknar vi 1 plus 3, för här fanns ju ingenting. 1 plus 3 är 4. Och då har vi svaret 425. Vi ska titta också hur det blir när man ställer upp ett tal med addition där man har decimaler i. 85,2 plus 261. Och egentligen gör man på samma sätt. Att man ställer upp det så att rätt talsort kommer under rätt. Då blir det så här. 85,1. Och i 261 så är det ju ettan som ental, så den ska ju hamna där. Då blir det alltså 261 så. Och vi har tiotalen, sexan, åttan är ju tiotal. Då hamnar under varandra. Och så räknar vi ut det. Och här finns ju ingenting, så det är ju noll. Så det behöver vi inte bry oss om. Då blir det ett där. 5 plus 1 är 6. 8 plus 6 är 14. Då blir det fyran vi sätter där, alltså entalet. Och tiotalet kommer till nästa talsort. 1 plus 2 är 3. Men det här talet kan ju inte bli 3461, utan vi måste också flytta ner det här decimaltecknet. Så då blir det 346,1 som är svaret på den.